Okay? Something you need some apartment. Relax. Relax. Get a color grip here. Yeah. So, kita handle guys. Listen. So, kita bahan yung handle. Ano ni yung belly? Ang kontrolera. Min kage här. Titta nu vad jag gör. Jag tar tag i den här armen som håller min kage. Ser ni? Kom närmare så ni ser. Titta nu. Han har neon belly här. Han håller min kage. Då kontrar jag med och tar tag i hans hand här. Kan också ta härifrån, men jag gillar bättre att hålla i gin här. Och få bättre grepp. Antingen så utanför, eller titta här nu. Fyra fingrar ut, tummen in. Den här andra, titta nu, den går in, tummen in. Härifrån. Titta, gå här guys, gå här på den här sidan. Titta, tummen in. Precis som här. Och fyra fingrar ut. Ser ni det? Och här kommer ju lägga pressure på mig nu med sitt knä här. Och det vill jag inte, för det är inte skönt. Så det jag gör, det är att räka ut lite. Räka som det är. Som neon belly. Gå på den här sidan, guys. Okej, okay, guys. Back. Ser ni här, guys? Han har neon belly. Jag putter lite pressure. Now, jag gillar inte det trycket där, så jag kommer räka ut. Och så tittar han ut. Jag tar tag i armen här. Och sen sätter jag knät här. Och då har jag en armbar. Så, jag gör det lite snabbare.